Vilken då? Den blir bra. Alltså det är när Kristina gör den. Gröten. Mm. Ja, just alltså, det. Nej, inte, jag har nämnt bara då. Här. Ja. Vi spelar aldrig in det. Nej. Men man hör att det blir jättebra. Ja, ja. Ja, så det finns inte inspelat? Inte med sång på. Men vi kan sjunga för dig nu. Ska jag vara Kristina, kan du vara Kaloska, eller ska jag vara Kaloska? Du får vara Kristina. Skulle aldrig jag förstå ett ord av vad de säger. Jag skulle irra kring som bortbytt främmande och vilse. Har du tänkt på hur förtvivlat ensamt livet skulle bli? Nu kan jag vara förälder också. Har du tänkt på om man flyttar så långt bort i världen? Då kan man aldrig komma hem igen. Då får man aldrig se föräldrars syskonvänner. De mister alla på en gång. Okej, okej, precis. Men jag gillar med det. Okej, precis. Och med kring den här hången här. Ja. Det kommer ju en dag här framöver, någon gång i augusti, september nästa år, när alla får väldigt kalla fötter. Eller hur? Och så då kan det vara skönt att veta att är det något fel i det här, så är det i alla fall inte fel på historien. Men det är ett faktum alltså, att har man den från början och under hela tiden man arbetar, så vet man att om jag tröttnar på det här, om någonting känns fel, så är det aldrig storyn som det är fel på. Man har en bibel som man kan gå till alltid. Det är ett mycket, mycket starkt öde som skildras, dessa människor. Denna enorma resa, denna oklara framtid som de går till mötes. Och denna livslust. Det, alltså, det har alltid ett drama som behövs för en bra scenisk historia. Vilhelm Mobergs böcker i sig, det är ju så att säga guldet. Det är ju ingen av oss som tror att vi på något vis kan förädla det här. Utan vad det är frågan om är att på något sätt försöka, vad ska vi säga, beskriva hur det möjligtvis kan, hur det låter musikaliskt. Thank you.
Jag spelade ju till dans någon gång. Både på munspel och dragspel. Men det var ju bara när det inte fanns någon annan musik. För jag ville ju helst dansa själv. Vi söker nu huvudrollsinnehavare i hela landet, det vill säga Kristina och Karl-Oskar. I denna ljuva sommartid, gå ut min själ och glädig vid. Det var för högt. Sa ju det. Jag vet inte hur du började. Jag har fått besked, de har sagt så här att du har kommit med, inte till en andra audition helt säkert, men till en diskussion så att du kanske kommer med. Jag kommer liksom Move ytterst nära. Jag menar, jag sitter och läser i de här böckerna varenda dag. Jag har läst så himla mycket och så många gånger så att liksom jag har fått in hans språk i huvudet på något sätt. Och jag hoppas att jag inte gör för grova avsteg ifrån vad han skulle ha skrivit om han skrev texter. Här i Duvemåla föddes år 1833 min mormor Johanna Johans dotter som sedan blev gift med min morbror, min morfar i Mosulta Måla och födde honom 7 barn, blev änka vid 37 års ålder och fick sälja gården och sätta sig på undantag, som det hette då, och så bodde hon på undantag på gården i över 40 år, ända sedan hon dog vid 79 års ålder 1912.
Sex av hennes sju barn immigrerade till Amerika. Som hon sa, Amerika har tagit ifrån mig mina barn. Att följa dem till stationen de far till Amerika, det är ju detsamma som att följa dem till graven. Hon återsåg bara ett av barnen som kom hem och hälsade på. Inte kunde hon ju skriva till dem heller, för hon kunde läsa men inte skriva. Och när hon fick brev ifrån Amerika så fick hon gå till någon granne, få dem upplästa och till någon skrivkunnig person och få dem besvarade. Så hon var ju egentligen avskuren även från alla kontakt, direkta kontakter med sina barn. Och jag har ju ofta tänkt på hennes ohyggligt tragiska öde som hon säkerligen delade med många andra mödrar i den tiden, Sverige. Ja, välkomna till Åkerby. Här samlades människor för 150 år sedan. Och varför tror du att man samlades här? Jo, för 150 år sedan var det mycket misär i det här området. Många människor sålde allt vad de hade och utvandrade. Vissa av byarna tömdes nästan helt på folk här. På den tiden så lämnade man sitt land på grund av ekonomiska skäl. Jorden kunde inte försörja alla människorna här längre. Jag kommer att tänka på när ni kom hit till oss, till Sverige, omkring 87-88. Att ni var inga ekonomiska flyktingar. Ni var flyktingar som kom från olika läger, från olika platser runt om i Asien. I och med kommunisterna kom 1975 så tog de all makt över landet och de gör vad de vill. Och min pappa hade ju tygaffär eller klädesaffär och de kom när de vill och de bara tog grejer och saker och sånt. Då hade man svårt att leva. Nästan alla pojkar måste vara hos soldater. Och de sa barnen måste lära sig. Men de skickade dem till vilka landsamångarna. Lägga ryggar vi hem. Jag upp inte hem upp en pojke. Alltså, pojkar från 12 år, de skickade till ett läger. De blir hjärntvättade och de lär sig kriga. Så det är svårt att förklara vad de gör där, för ingen vet riktigt vad som händer där i lägret. Eller att han blir en hobbyvagen. Min mamma, hon vill inte gärna prata om det, för hon har förträngt det hela tiden. Mm. Har inte du en uppdatering? Nej. Då tänkte jag andra akten som man börjar med det. Ja, just det. Hon undrade att när de flyttade så kunde de inte prata amerikanska. Sen så, hur klarar de sig egentligen? Det måste vara
Det är som man gör när man kommer till ett nytt land. Man pekar, man tittar på hur andra gör. Hon sa att hon förstår precis hur de känner sig där. Vi här är röda. Vi förstår oss i deras situation. Så att man måste vara väldigt stark för att klara av att börja ett nytt liv. För när man flyttar till ett väldigt långt borta så är allting nytt. Så arbete, språket, uttryck och så. Och att de saker som man har gjort innan, det kan man inte göra där. Och man måste anpassa sig efter vad det var innan. Och när man kan inte förstå varandra riktigt, man vill prata, man vill berätta, men det går inte att man, det blir inte meningsfullt om man säger att man är ledsen, man är väldigt ledsen, så då kan man, då säger man bara jag är ledsen, men ingenting mer med det, fast man känner mer än att man bara är ledsen. Så det är nog bara starka personer som skulle klara av det. คิดฮอดบ้านอยู่ซุมื้อหั่นล่ะบ่เคยลืมดอกบ่เคยลืมกรรมพื้นของเจ้าของบ่เคยลืมหยังก็อย่าที่ว่าเป็นบ้านเกิดเมืองแม่เฮาหั่นน่ะแต่ว่าคันเฮามาอยู่สวีเดนแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีฮู้จักกตัญญูกับกตเจ้าไปตลอดน่ะบ่ให้ลืม. Blev du ledsen när du tänker på ditt hemland? Ja. Så ofta när jag tänker efter mitt hemland. Jag ska gråta så ofta. Men samtidigt jag känner trygghet med tårarna. Alltså valet av skådespelare, det är skitviktigt, alltså. Det är så viktigt, för där har man ju allting givet sen, där har man bygger in möjligheterna liksom från början, det är viktigt. Den går ju upp en ton sen, ändå, den modulerar ju upp. Ja. Så den blir, du kommer upp i det som du, vi började med nu ändå. Ja. Ja, men det är lika bra att köra som det är, vet vi du. Vi kör som det. Så ändrar man ingenting. Nu har jag övat på detta också. In a way, it's someone else's story. I don't see myself as taking part at all. In a way, it's someone else's story. I don't see myself as taking part at all. In a way, it's someone else's story. I don't see myself as taking part at all. Men det där är, först har vi tittat på 1100, nu tittar vi på 20 stycken här. Och sen, vi ser. Det är väl.
Men det som jag undrar nu, har ni min riktiga adress? Ja, det är en väldigt bra fråga. Då ordnar vi det. Ja, det var mannen där. No man, no madness, though the sad how may prevail. Jag ska berätta sen. No man, no madness, though the sad power may prevail. No man, no madness, though the sad power may prevail. It is in. Kvalitet, att det är liksom inte riktigt som man väntar sig. Nej. En sån här, man tänker så. Ja, det är att det finns lite mer... Ett eget liv. Ja, lite mer... Mm. Oj, originell. Det tycker jag också. Ja. Ingen ny von Sydow utan... Nej, alltså vi ska nog vara lite vaksamma på det ändå. Ja, vad ett helvete med tonarter, vet du. Det är en halv oktav upp från vad en normal kid sjunger ju. Är det? Ja, det är det. Från vad du sjunger till exempel. Men jag är inte någon normal kis, eller hur, Lars? Nej, och det tycker jag är jättetaskigt om du skulle alltid säga att du var det. Ja, men det är det. Alltså, om man tar ett B som lägst, för själv tar man ju ett D som lägst. Eller så. Det är ju... Kan vi inte sjunga den här? Du är den enda scenen den som... Den är i den här också. Den enda... vi sjunger i den, tar vi. Här va? Ja. Om det här är... Det här är ju helt och hållet musik. Avgränsat, ja. Ja, men det där blir också musik. Och så blir det musik, musik. Då är det bara Wildcat Money som inte är musik. Mm. Hela vägen, alltså från början så är det inget snack förrän i Wildcat Money. Nej. Och kanske här också och sen. Ja, när hon kommer där. Det går ju bra. Ja. Alltså, men sen är det ju musik, musik, musik. Ja. Det är ju en timme nästan. Ja. Minst. Vadå, för mycket musik är det då? Det är för lite pratet. Evigt stoppande och spelande. Just när man spelar så kommer man ofta på en idé och om man spelar hela låten till slut och så har man glömt bort vad det var som man tänkte i början. Det är väl någonting som har med åldern att göra förmodligen. Det är pastor Jackson som håller ett tal till Ulrika på svenska. Mm.
som han har lärt sig just för tillfället och som alla tycker är mycket imponerande. Kära my dear Ulrika, jag vill göra dig ett tal. För att du vill vara min hustru, jag är glad och tacksam för ditt val. Du är den bästa hustru en man någonsin kan ha, och för svenskornas kåra jag. Svenska flickor knullar bra. Festusen elda far, här dignar borden under mat. Tänk att få se dig som brud, trots all sorg och skam till lika. Här står du Ulrika, här står du till slut i bröllopsbrud. Det här är jävligt schysst. Läsen för det där ordet, ska vi ta bort det? Nej. Det står så i boken. Ja, det är Moberg, det är inte vi. Just nu håller jag på med en engelsk snabböversättning som jag faxar vart efter jag är färdig till Robin Wagner, som är vår scenograf som finns i New York för tillfället. Att han också ska få en möjlighet att sätta sig in i det. It's beautiful. Lebanese. It's a very, very human epic. And to keep the visual pictures within that frame is going to be a challenge. Because it's very easy to overwhelm the stage with scenery. But the hardest thing is to do very little. Repeated. Can we talk about the first dream for a moment? I'm just trying to remember because I haven't... this has nothing to do with this. No, Björn is writing that. I know we don't have it. Right. We don't have it. But there'll be, I mean, the dreams are going to be rather concrete of what they are expecting when they're coming to the end of the journey. All right. So they're not going to involve any kind of physical change. No. They'll be mostly scenes. Yes. Okay. So they sort of, telling that, like. But do you want to see it? No, I mean not the dream. You don't want to see the dream. No. Okay. Because we're in a very good position to be able to materialize anything. Okay. Because once we have this, should you need it, if we have an even number of cards at any given time, we can split the cards and bring something for it. Yeah. To choose that. Now this is the arrival, which is. New York arrives around them. Yeah. And everybody's advertising what they are trying to sell them. Yeah. And these are like victims coming into New York Harbor that you new people to sell tickets to and to sell hotels and to sell food to. Yeah. Okay, because that's what New York was, yeah? Yeah. Det här arbetet med scenografin, det är ju, nu är jag här en vecka vi jobbar. Men det, sen kommer ju det, den ska ju på något sätt omsättas praktiskt och ställas mot materialet och sådär. Och sen är ju inte materialet klart. Det är en process och vi arbetar med att liksom få en form på det. Och när väl det är klart så tror jag vi... Då är vi någonstans i vår. Ja, då är det förberedelse för repetition. Battery Park. Battery Park City, but this. This song, this is it. Uh-huh. Uh-huh. It wasn't like this then. Mm-hmm. It's always been Battery Park. Ja, det här är en... Det finns en sång där när de kommer till New York.
så är det en massa fina amerikaner som promenerar i Battery Park med parasoller och så som stirrar på. Man har aldrig sett något liknande. That's a Swedish. That's it? Yeah. You hear this? Yes? Yes. Ah, lovely. Yes, he's talking about his China. Yeah, lovely. That's an amazing picture. Yeah. The land grant for 1.5 million acres, yes, of the most productive land in the world in the Park region of Minnesota. Mm. Never had a crop failure, never had any frozen grain, has the greatest yield per acre, has the greatest aggregate yield of wheat. How about that? Yeah. So, Minnesota Forever. Now, that's printed in 1890. Mm-hmm. So, if that doesn't make you want to go to Minnesota, what would? So it's big enough to end an act with. Yeah. And now the chorus comes in. Yeah. And I hear the theme already. Mm-hmm. The Battery Park. Oh yeah. It's lovely. Such a long time. See you soon then, my friend. That's a wonderful dress. Is your mother all right? She was looking quite frail at the concert last night. That's the mayor right there. Keeps his wife in the dark, but the money is lost. We all go for a stroll, no particular goal, on a Sunday in Battery Park. Joy. Jag var i Amerika i vintras och berättade för amerikanska studenter om min mormor och förklarade för dem att hon tillhörde Amerikas historia. Och det fattade de kanske inte förrän jag talade om för dem att de hade över 100 ättlingar i Amerika. Så det fick klart för sig var Amerikas rötter är någonstans, och då blev de ju verkligen intresserade och medgav det att vi sa det till mig sen, din mormor tillhör faktiskt vårt lands historia på det sättet. Jag har ju nog tänkt på henne en del när jag skildrade Kristina i Utvandrarna. Hennes öde var ju tragiskt på sitt sätt, att hon emigrerade och inte kunde komma hem. Hon kunde aldrig komma tillbaka till sitt land igen, så hon flydde in i sin religiösa tro och sitt hopp att få komma till ett annat land efter döden.
Vi som är vuxna, som kommer leva i nytt land, va, måste träna, dansa för dem, de barnen. Om vi tränar inte för dem, kanske det är när de vuxna, va, det blir vuxna, de ska glömma allting om min tradition. Jag tycker att måste man hålla fast min gamla tradition. Jag var ju så inne i det här med invandrarkvinnor och hur viktiga de är i sin roll i familjen och allt det här. Så för mig var det väldigt bra med Kristina. Och vi var överens om det, utan problem. Sen var det ju väldigt svårt på ett sätt, därför att det som är Kristina i böckerna på alla dessa 2000 sidor, det växer ju en väldigt stark personlighet fram. Men sakta, man har massor med ord på sig, massor med tid och massor med liv och människor och allt sånt. Men vi måste väldigt snabbt få fram en profil, vi måste få en person som funkar på en halvtimme. Och det gör att alla människor runt omkring på dramatiskt sätt måste så att säga bygga upp för huvudrollen. Det är en särskild teknik som är dramaturgins huvudregel, kan man säga. Och bara det du säger, att du vet inte ens vilka som är med. Nej, jag vet inte om någon. Jag vet inte om någon. Jag tror att de andra vet inte vilka som är med. Nej. Jag har skrivit några bra grejer nu. Ja, det tror jag. Det är ganska mycket klart. Men det är mycket som inte är klart. Men annat, det är rikt att det hänger lite i luften. Jag kommer nog nu. Så det är bra att veta ditt omfång av... Ja. Och liksom känna efter vad det är liksom är. Vad du trivs bäst på. Mm. Vad ska jag göra för stuk då? Ja, precis. Vad vill du ha? Nej, jag vet inte. Jag spelar inte för dig så du kan höra ungefär vad det är för. Ja. Vi går spännande. Hej. Hallå. Robert och Rika här. Tjena. Hej. Åsa. Tja! Kul! Ja, jättekul. Tjena. Detta är Åsa Berg. Hon ska spela Ulrika. Sen är Helene Sjöholm ska spela Kristina. Anders Ekborg spelar Karl-Oskar och Peter Jöback spelar Robert. Hur jag ser på rollen? Ja, det är en drömroll för det första. Hur spännande som helst. Men jag har inte lärt känna henne riktigt än. Jag ska gå in i böckerna och sådär, börja läsa. Jag har mycket kvar där. En slags stark laddning och samtidigt en person som inte direkt skvallrar om sig själv. En stark integritet också, tror jag krävs för en sån.
Inte en person som säljer ut hela sin hemlighet på fem minuter. Någon sorts andlighet eller? Absolut. Ja. Tack. Så, lite glad. Så, jättefint, tack. Och så är den här kameran här. Titta ner lite grann här. Men alltså svensk musiktradition, så kan man säga. Det kan inte nödvändigtvis just folkmusik, men lite. Det är svårt att svara på, det är svårt att beskriva musik med ord. Kan du nynna något då? Jag kan det, men det vill jag inte. Precis, jag kommer inte ihåg vad det är. Jag bara hör att det stämmer ju inte alls med den verkligheten som du har. Alltså. Och det... Mellan tummen och pekfingret, om jag översätter det med ett likhetstecken, så 2 minuter, 1 minut in ungefär. 1-2 minuter in. Ja, okej. Okay. Det reder sig. Ring imorgon. Hej då. Och vifta åt helskott här igen och så. Just det. Här gäller det, nu försöker jag bara planka ner vad Benny har suttit och målat. Det här är typ sån här övergångsparti. Jag tror att det här är när ridån går upp faktiskt här. Har han tänkt. Så det är ett parti här innan som jag har plockat ut lite grann. Och bara, nu försöker jag skriva ner på noter ungefär det han har gjort. Och sen så ska jag föra in det i datorn här. Titta, det är glimrande. Det är bara resten av musikalen kvar. Okej. Okay. Fortsätter vi härifrån. Så fint så. Thank you.
hade de där harporna där så var det ja, liksom... Ja, man hade en meter ja. Fortfarande. Ja, det visst. Då fanns det. Vad tänker du dig sker på scenen utom att han går omkring och det är bara sten? I övrigt? Det här med barnen, han jobbar där. Barnen, det här är ett ställe där barnen, där man inte har sett några barn. Att de liksom finns ja. En efter en på något sätt. Ja. Liksom kommer upp, kommer, hon tar hand om dem va. Så att liksom familjen på något sätt blir till här va. Och det... Och så, några kan vi sätta... Vi sätter några... Det blir... Folk kan ju inte stå. Nej, det går inte. Vad kul, det är bra. Det börjar bra. Mm. Så att folk förstår att det inte är riggat. Mm. Det är bra. Tja, hej, hej. Hallå. Hallå. Hej. Hallå. Kul. Ja, visst. Nej, jag skiter i kaffe. Vi vill ha för nyans där rent polska när vi kommer inte runt det där. Det står ingen nyans. Ska det vara hörbart eller? Ja, jo, det kan det vara. Absolut. Alltså. Bort det? Ja, du, ni, där kan det vara hjältehorn alltså. Okej. Okay. Ja. Sen var det de här takterna där. Det är ju den där. Det är lite rörigt här. Ja, här är det fruktansvärt jävla rörigt. Du har ju fan inte ens pejl på själv alltså. All scenografi försöker så att säga hålla sig snäppet förbi realismen alltså. Det är stenar, men de far i luften. Va? Skeppet sätts ihop och försvinner bit för bit. Va? I New York så är det inte... Det är människor som far istället för hus som står. Mm. Ja, ni laddar faktiskt. Ni laddar hela tiden. La, ja, ta. Skit i det. Ja, pipa. Den kom. Ja, men... Då blir det för mycket utav hela verksamheten. Det förlorar sin... lättheten går om inte. Det blir så onödigt dramatiskt. Så allvarligt är det inte. Ja, M. Mycket bättre. Ja, så det trivsamma är att få hela axelkulan bort. Borde, ja. Nu kommer Helene imorgon igen, tre var det va? Mm. Men det kan vara. Var det inte då vi pratade om peruk? Ja, direkt när vi är klar här så ska vi gå över för att börja med Åsas hår. Jaha, ska jag komma hit då? Eller? Först hit och sen går vi gemensamt. Precis, om du kommer hit efter det. Utvandrare från Småland till Amerika är för mig oerhört starkt folk, starka kvinnor, färgrika och modiga och framförallt väldigt passionerade. Alltså, kvinnor som har stark relation till kärlek. Så Kristina Mobergs Kristina har aldrig varit så trist, grå och sliten för mig i alla fall. Nu är det ju oerhört mycket kostymer. Det är 500 kostymeringar och tiden var knapp. Så jag har gjort skisser som idéskisser till olika scener. Jag letar efter den första associationsbilden. Så att det... Där är den! Det här är den viktigaste bilden i hela kostymarbetet. Den där. Och det är Kristina själv då. För jag drömde om pumpor precis när... Jag hade sagt ja till jobbet. Så den här gul-orange färgen är som en röd tråd i hela. Sinnesbild, minnesbild, ängla, dans, trollesvans, tillitströst och kärleksröst. Så egentligen bör man bara visa det ens ett klart. Ja, nej, jag har ju haft väldigt lätt att ta till med henne alltså, utifrån böckerna. För jag har inte sett filmerna, jag har bara läst böckerna. Men jag har inte haft några problem. Det har varit just... Stora delar av henne som hennes personlighet, hennes styrka. Hon är både svag och stark. Hon är lite svår att få tag på ett sätt och ändå så mänsklig. Hon har så många delar i sig.
Och hennes hemlängtan, hennes faktiskt envishet och stolthet i vissa saker hade jag också lätt, och har haft lätt att förstå. Och känner en likhet i. Ett barn att älska och vårda. När de hade hunnit fästa sig tillräckligt djupt för den lilla så tog han henne tillbaka. Jag följer dig ändå. Det mest gripande med Kristinas öde är, tror jag, det faktum att hon ville inte flytta. Hon kände sig tvungen till det. Hon visste att hennes man ville det. Hennes barn hade dött indirekt genom svälten som var i Sverige. Men trots allt så älskade hon ju sitt Småland. Men hon följde med i alla fall och försökte göra det bästa av det. Men hon fann sig aldrig till rätta. Och det är något djupt tragiskt i det, tycker jag, att där borta sitter en människa och ser för sin inre syn sin ungdom och alltihop. Och vet att det finns ingen möjlighet att jag kan ta mig tillbaka. Det som jag kan föreställa mig att flyktingar idag känner, som har flytt någonstans ifrån där de faktiskt inte kan återvända. Tid. Eller vill du ha den där andra tonen i altarna i alla fall? Ja, alltså det där är inte... Okej, nu gör vi så här igen och så spelar ni med, som det står noterat, F, S, D, D. Variant nummer två. Ja. Så är det, va? Då är det rätt. Den är rätt. Ja, vi provar det här arrangemanget då. Det ska göras stämmer på den och det ska göras delar så att man delar upp stycken och sådär. Så att det är mer att folk tar en sak var och sånt där. Men vi kan väl köra den. Som är den godlika.
sömn i natten en hjälpande hand på främmande strand. Han går oss husrum till natten i strand. Det är sånt det, ja. På något vis. Det får framme på mig. Ja. Piano, ja. Ja, det är läckert. Salongsmusik. Jo visst, så här lite sprucket där. Nu, kaffekvarnen. Kaffekvarnen. Och sen igen. Frontakt 52, va? Där börjar ni ifrån oss. Lampa, lampa, lampi, lampi, lampiri, lampiri, lampira, tappira, papiri, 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 papiri. Jag undrar om vi ska skriva om det där till 2/4 istället, jag tror det. Vi tar det på vårt eget konto. Vi kan göra en anteckning om det, tror jag. Så strukturerar vi om det. Thank you.
handen på. Man kan inte ta sig någonstans va? Nej. Det är gott tyvärr. Ska vi ta det från början då? Ja. Hela kör du? Ja, hela kör du. Jo. Ja, det gör vi. Nu måste du ha dragspel. เฮียนต้องเฮ็ดลาบลาบเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายๆใส่แต่ข้าวคั่วมาวุ้ยจิ๊บเนี่ยมึงงอโซเฟียถุงมือกี้มีกระเป๋าอย่างนึงนะลูกมานี่เจ้ามาซอยเจ้าสิมาซอยข่อย Thank you.
Var är Helene? Jag kan ju se till att de får plats där. Jag tycker nog nästan att det är bättre. Och så här är första. Jag anledning att komma dit och prata med henne sen. Ja, sen ja. Och så är det kortare promenad dit. Ja, jag tror det. Det är bättre. Det är bättre än jag skulle. Till Carl Oskar. Så sjunger han. Nej, det kanske står för honom. Just det. Ja, men det är ju också visst, bättre. Det är spelbart mera ja, än vad det andra var. Det andra var lite jolmigt sådär. Det känns mycket. Ja, jag visste aldrig jag skulle. Nej, jag förstår så väl. Var inte någon. Då så. Jättebra, tack. Nej, det är Karl-Oskar. Han får mer. Blev du kanske smått förvånad? Sa du det för att vi trätte? Var det väl värt grälet? Det var bättre, ja. Kul. Tycker du om när han kommer med enkla papper? Ibland kommer han med sådana där nya låtar. Och sen gillar jag texterna här jättemycket. Som jag tycker Björn har gjort ett kanonjobb med. Verkligen, det är... Jag har inte liksom tänkt på hans texter innan när jag har hört ABBA och så. Men här är verkligen... Och han är ju så seriös liksom i sitt arbete. Det, att jag verkligen, jag har inte hunnit säga det till honom. Men jag hoppas att han lyssnar på det här. Den rör på sig lite grann och det gäller att hänga med, va? Bra, tack. Mm. Och att när den där trappan kommer, att ni känner det då? Jaha, det är där som det är en trappa. Och alltså man tänker så här att man först bara ser med smala ögon och sen så ser man mer och mer. Va? Man, först har man bara sin packning som man håller i så här. Bara man inte trillar i sjön. Va? Sen så börjar man så småningom vänja sig vid, jaha, där, och där är den sån där och där är det rep och där drar de. Va? En successiv, vad det nu heter. Ja. Det har lätt att bli komiskt. Vi sitter hela tiden och säger, men varför inte använda det? Alltså, det här oandet, det får inte vara något allmänt snyggt, utan det ska vara liksom, vad är det där då? Tycker jag. Det är så det är tänkt lite grann. Alltså det ska spegla er förundran och er skräck. Om man läser i böckerna, men som det var, det sprang folk kring benen på alla och de skrek saker och ni får inte göra det och akta tampen, det var massa konstiga namn. Va? Så den känslan menar jag att den ska vi försöka använda. Ni vet ingenting om tackel och tåg och segel och master och vant. Ingenting vet ni om det. And of course the next thing you will see immediately after this is that a great piece of cloth will fall and then we're at sea and that will become very clear to you because of the music. Mm-hmm. But it will leave Sweden behind in that moment. We drop a sheath between the past and the future. Thank you.
Shakespeare wrote this kind of theater. Epic theater and epic stories are always in the imagination. And when you place something on the stage, it becomes less in your imagination. So that it's harder in a way to design this kind of work. That you've heard the expression perhaps that less is more, and I think in this instance it's true. Because it's there's so much story to be told. And that's what we care about. Värme. Det är bra. Jag ångrar mig genast. Det är lite yngre. Det är lite yngre om man hör så. Det är pojkar. Ja, när ni har suttit in då, med lite hängrumpa och trevligt. Sen kommer jag ha bruna skor, för det var ändå som passade mig. Jag stövlarna passade inte mig. Och så nu när han kommer sen så liksom och så där, så att ni liksom är med. Ja. Är det bara jag som ser att jag ligger en åttondel före alltså? Jag ligger en hel jävla åttondel före. Det vore bra om ni var med på den. Kan vi ta från inom 50 år i det landet raderat från vår, från vår jord? Takt 53. Inom 50 år. Inom 50 år i det landet raderat från vår jord. Då finns stora Veritas förräckta stad, regner i vår värld. Inom 50 år, ja och sanna mina ord. Det finns inga rosten kan säga kan hindra vår färd. Kom till mig alla som kommer. Kom till mig alla. Man är farofylld men hem mot ett. Och sen ska kören vara med hela vägen fram, du vet. Just det, så att de sjunger en gång. Hem till Sion. Kör fortsätter att skriva. Resan var lång. Så länge måste de vara med. Och de är med igen, fortsätter igen. Och sen börjar de med trappa av, eller hur? Just det. Kören själv dör, skriver jag. På grund av anledning. Stick snabbt! Snabbt! Just det. Stövlarna som trampat, knogarna som knackat,
av dem ger mig mod. De ger mig kraft i hjärtat. Ni som gav mig hatet, ni som allt brinner, ett underbart i mitt blod. Er ska alltid tacka. Rädda då, ditt. Ett liv i skuggan utan mig. Ingen framtid alls för dig. Aldrig min dotter ska du få lida för att din mor är prövad och dömd. Aldrig ska min dotter få se ögon vika från sin blick som ogifta Ulrika. Den fall tack. Jag kan inte ändra på det där, Olle, ursäkta. Gör pits utav den tonen också på tvåan, va? Och altar, spela inte trean utan gör bara andra slaget som pits, va? Och så lägger vi stråk på sista klangen bara. Kan vi inte göra det? Ulrika i väster, så kommer de sista fyra takterna här. Gäll. Så svagt det bara går där. Hinner man till och med klämma på en sordin där? Stå kvar där. Stå kvar. Skål emot. Där ska vi tacka. Där ska vi tacka. Akta dig där nu. Tacka. Åh, så spik nu. Gudsebris. Tack. Om man inte går så stora steg, va? Det är ju ganska så här, Guds pris är ett bra ställe att få att liksom byta riktning på något sätt, va? Vad som händer då är ju att Robert, han reser upp tältet, han tänder lägerelden. Ja, och berättar. Och börjar berätta. Och då har ni suttit där bredvid mamma, och när mamma flyttar sig mot lite närmare elden. Så gör hon ett tecken åt oss, och då följer vi sakta efter krypen. Ja. Och sen kommer det där, det är ju lite mer än på något sätt att du berättar, va? För henne, va? Då skulle man vilja att det var lite mer på något sätt att du försökte, jag försöker förklara det här för dig, va? Ja, på något sätt så tror jag skulle må bra att det fanns en slags, att du inte hamnar i en för stilla liksom situation, va? Utan att det på något sätt man kan känna våndan över att berätta det här, va? Det är underbart att vara en av kuggarna i någonting som ska fungera. Man har sånt stöd av alla liksom, och är viktig samtidigt, va? En del i det och en viktig del. Det är väldigt skönt att vara det. Thank you.
Alltså det viktigaste är ju kärleken till sina rötter och sitt ursprung. Känner jag mig befryndad så. Så jag skulle tycka att det vore helt omöjligt att inte få vara i Sverige. Du skulle aldrig kunna utvandra? Icke. Jag är inte lika karsk som Karl-Oskar. Du som ger mig svaren innan jag har frågat. Dina ögon ser mig som ingen annan. Så du som alltid växer så att allt förnyas. De läkande orden, det ömmande hjärtat, den smekande handen. Jag kan se hur livet skulle bli utan. Jag måste skriva om slutet på den här hur som helst. Kanon, Anders. Vi har ett annat slut egentligen. Jag glömde säga det. Åh, vilken sexig. Bäbä. Kan inte jag också på? Men jag har ett par andra alternativ ännu sexigare. Jag tror de är allt. De är lite så här också. De är liksom sticker ut här nya. You're gorgeous, men det är fint. Ja. Du är jättefin. Ja, men de här är inte jag så sexy. Schyssta. Fel roll. Det är jag som är skobra. Ja, just det. Man vill ha någon kräm. Gud, vad snyggt det här var då. Om 3 minuter behöver kvällens föreställning timmen. Hamlet. Plats för scen. Tekniken på plats. Plats för scen i timmen. Ja, jag kommer. Fortfarande Hamlet. Imorgon är det Kristina från Duvemåla. Ja. För första gången. Hur känns det inför premiären? Jo, det känns bra. Man är lite spänd. Alltså. Men inte på de som är på scenen. Och inte på det som är gjort. Alltså inte på tanken i det. Och så, utan det är mer tekniska saker man är bekymrad för. Alltså det kommer hissar åkande med folk. Att de ska liksom fastna och hänga där i 4 scener efteråt. Och så. Ja. Ja, det är så. De jag ska ta med mig nästan. Vill du ha honom förresten? Ska vi ta ner hela burken? Nej, inte för min skull. Så där, jag ska däremot placera ut vatten. Där skulle aldrig jag förstå ett ord av vad den säger. Jag skulle irra runt som bortbytt främmande och vilse. Har du aldrig tänkt på hur förtvivlat ensamt livet skulle bli? Jag tror hon är en stund. Bara det.